Christer Lindarw sjuk, dystra bakslaget, så tråkigt. Christer Lindarw skulle ha deltagit i ett stort jubileum. Istället grusades planerna totalt efter att stjärnan insjuknat. Varmt tack för alla krya på dig hälsningar. Blir rörd av all välvillighet, skriver han på Instagram. I flera decennier har Christer Lindarw underhållit svenska folket med sin värme, utstrålning och magiska underhållning. Framförallt som en del av dragshowgruppen After Dark har Lindarw ständigt stått i strålkastarljuset och personifierat glitter och glamour. Redan på 1970-talet skapade Lindarw tillsammans med kollegan Lasse Flinckman historia med sina glamorösa shower där de bjöd på otroliga nummer när de sjöng till kända låtar men också imiterade kändisar. I början av 2000-talet vann After Dark nya generationers hjärtan via succéer i Melodifestivalen, framförallt med bidraget Ladols Vita. Efter Lasse Flinckmans bortgång 2016 fortsatte Lindarw göra föreställningar med After Dark, fram tills 2021 då han själv valde att trappa ner på sina scenengagemang. Istället är han numera producent för klubb After Dark på Vasateatern i Stockholm, och har även sett som skådespelare i Bonusfamiljen. Tidigare i år har Lindarw bland annat uppmärksammats i kungliga sammanhang. Detta då han fått i uppdrag av kungafamiljen att designa klänningar åt såväl kronprinsessan Victoria som prinsessan Estelle. Han har dessutom fyllt 70 och hyllades i samband med bemärkelsedagen stort av fans och vänner i sociala medier. Dessutom uppmärksammades hans jubileum i den föregående säsongen av Melodifestivalen. Men nu kommer tråkigare nyheter kring Lindarw. Christer Lindarws bakslag, tråkigt. Han har nämligen åkt på en sjuksnyting. Så tråkigt att ligga här däckad med feber och snuva. Tredje dagen nu, usch, skriver Lindarw på Instagram i veckoslutet. Det hela är extra olyckligt, eftersom bakslaget sammanfaller med ett jubileum, ett firande som Lindarw sett mycket fram emot. Men som för honom nu inte blev av, i alla fall inte den här gången. Och ikväll som jag skulle på kul 60-årskalas för Jonas Gardell. Men varm grattis kram kära Jonas Gardell på din stora dag. Hoppas du blir rejält firad ikväll. Jag får bjuda dig på tårta när jag blir frisk, skriver Lindarw. Tackar för alla hälsningar, blir rörd. I sociala medier har Lindarw möts av kärlek och hundratals kommentarer med andemeningen att han ska krya på sig. Varmt tack för alla krya på dig hälsningar. Blir rörd av all välvillighet. Jag känner mig nästan bra nu, men ta det lugnt ett tag till. Stor kram till er alla, skriver han under måndagen. Vi önskar dig ett snabbt tillfrisknande, Christer. Krya på dig. Skriv gärna en uppmuntrande kommentar,